You know, we hear that? Hear that? Can you hear us now? Have you heard it soon? Yeah, for sure, yeah, for sure. Sabrimos amar que estoy Shadidah.
زبون
Mich war das gefällt. Kommt doch schon. Ja. Doch, da ist ja noch zu tun. Hast du? Wollen wir jetzt was machen? Hier möchte ich mich mal mit dir. Ich kann es nicht. Thank you.
carino, se fosse calmo calora o all'anno, questo la dai fare. Forse. Io ho, ok.
gillar så, vet du vad? Såna grejer kassa och assa som händer mellan Madusen och du vet. Och jag vill att du ska förlåta mig och krama mig. Okej. Okay. Kom hit då, kom hit. Och krama mig och förlåta mig. Nu har jag en hemlig grej att säga. Så, sitt. Jag har en väldigt hemlig grej att säga till. Jaha, Benita, vad har du gjort? Vad ska du säga? Och vad har jag gjort nu då? Ha? In där farfar där. Jag kadam pishas du. Okay. Jag zangade min kompis. Och jag zangade min kompis och pratade om vår son Ansi. Vad? Chibofti? Ja, det är inga fara. Alltså, så, det är inte något galet och galet, du vet ju. För det första, han är min bacha dum kompis. Och för det andra, jag tänker av familj. Vad roligt. Och tredje, hans dotter, aj, hans dotter är jättesnygg. Och... hans dotter ser ut som Jordan nu. Ja. Det är därför. Ja, det låter så bra. Men, vet du vad? Vi har inte varit i Afghanistan på länge. Så vi vet inte. Vi vet inte vad ska vi göra. Hur tänker du då? Han tänker inte. Det är så här att du behöver inte tänka. Jaha. Som jag sagt, min kompis... han sa att vi behöver inga fickor. Oh. Han fixar allt. Vad det låter bra. Men vad är du? Har du pratat med vår son om det här? Det har jag inte gjort. Ja, jag visste. Men jag ska göra det nu. Vi ska göra det efterhand. Ja, hoppas du gör det. Och gör det, gör det. Inga fara, vi ska göra det efterhand. Ja. Och se varför vi får det han heter. Åh, bandikos! Bandigos, bachim, kom hit! Vart är Bandigos? Mamma! Han kan fortfarande inte uttala mitt namn! Ja, jag vet! Gos betyder fyr. Jag heter Bandigos, fattar pappa? Magi, fattar du? Men, Bandigos... Bishkosten ska du lära dig sin pappa! Men, Bandigos, sitt! Försöker lära pappan nu! Okej. Okej, man får så att vi gör så att mamman har planerat någonting gott. Va? Ja! Hörru du, Alice, det är så här. Vi ska åka till semester i hemlandet och träffa pappas barnbrors kompis och göra någonting blodig också. På semester? Ja. Vart då? Hemlandet. I Afghanistan? Ja. Skojar ni med mig? Nej. Margie skojar ni! Du måste vara försvart. Och stolt över din mammas land. Det heter inte mammas land. Det heter moders land. Bish beda, jag vet. Hörru du, jag ska prata med. Vet du vad? Jag ska förklara. Vi ska åka dit. Det blir så roligt. Du kommer att se massor med nya grejer. Ja, förresten. Du ska få se en smoking också. Är det sant? Ja. Okej. Okej, då gör vi så här. Vi ska packa kläder. Nej, inte nu. Vi ska packa våra kläder och vi ska dra härifrån att inte missa flygplanen. Heter det flygplan? Ja. Alltså, vi ska inte missa. Så, nu ni kan ni applådera. Ja, vi drar! Åh, vad är det? Åh, vad är det?
Ne rezidin? Ne rezidin? Çito şakayı pudum Vi ses nästa gång. Ha det så bra.
Santena no. Beşa. Beşa ki stoyle mahdo. Şirini göle. Evet. Sıra baytam sarkeri ne? Oha baktım. Tak mı etti diye. Bu adam golü ne bastı lan kapı etti diye. Ama olmuşum ne? Evet, bir yol çoğunuyor. Tosa kedi çoğunuyor. Yürü başı konuşasın ne? Çoğunuyor diye. Nakım orada yolu çoğunuyor diye. Bakın o cigari koktu beş ya diye. Çoğun tabii çoğunuyor. $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. What you know about rocking the wolf on your noggin? What you knowin' about wearing a fur fox?